kan inte prata med dig när du tittar bort. Snälla ge mig 2 sekunder innan du ger upp. Kan vi inte vara nära bara en minut? Är det nu som det tar slut? Fast du inte lyssnar vet jag att du hör ändå. Jag vill hinna säga allting innan jag ska gå. Älskling vänta, får jag bara sitta bredvid dig? Det var han som ville kyssa mig. Snälla bli min igen. Nej, låt det vara som i en film. Snälla bli min igen. Låt mig. Ta bort min hand ifrån.